Matilda. Lycka till, säger vi till Matilda. Vad cool du är. Nej, men tack. Det är supercool. Håret, skorna, ja, kavajen, helt shit, crazy. Berätta mer om dig själv. Jag jobbar precis på norska gränsen som snusexpert. Jag heter Matilda Westlund. Jag är 22 år och jag bor i Strömstad. Jag är snusexpert, så kunderna kan komma till mig och så hjälper jag dem att blanda sitt alldeles egna snus. Så här uppe har vi vårt snuslab. Jag älskar verkligen mitt jobb. Tycker det är fantastiskt kul. Men jag vill verkligen bli artist. Det är en dröm som jag har haft jättelänge. Och jag skulle verkligen göra vad som helst för att komma dit en dag. Du, kör igång. Ah. Yes. Jag måste föra. Jag kan ha det ju problem om inte nämnde något om. Hyresrätterna steg i pris och skatten blev enorm. Hon fick med sig åtminstone hälften dit hon for. För att efter rättegången stod det klart att de saknade äktenskapsförord. Stick iväg, jack. Kom aldrig hit igen. Nå mer, nå mer, nå mer, nå mer. Du, tycker det är coolt när du sjunger rappar och sådär. Men den där rönsten bara, det låter för jävligt. Okay. Och ibland kan man få för sig att man liksom tar i och så tror folk, fan det där låter nog bra. Okay. Men i styrka är inte alltid bäst heller. Nej. Du har hela artistpaketet. Ja. Men jag känner att rösten tycker inte jag riktigt håller. Nej. Här får du femman. Okej. Okay. Okay. Tack så hemskt mycket för idag. Verkligen. Tack själv. Lycka till. Hej då. Tack, tack. Hej då. Vet att jag tycker att det är så förbaskat snyggt med rött hår. Tycker du? Tänk om man hade rött hår. Tänk om du hade något hår. Tänk om jag hade något hår. Tänk om jag hade något hår.